Du ska få lämna över mikrofonen här till Elin Annebäck. Tackar. Medeltidsmuseet. Stämmer. I Stockholm. Stämmer. Som har alldeles nyligen fått ett nytt museum. Eller en ny lokal. Ja, eller vi har inget museum. Men ni har inget museum? Nej. Vi har en liten besöks- och butiksbod i Gamla stan. Ja. Och sen bedriver vi mer verksamhet i stadsrummet. I form av vandringar. Ja. Vi gör Karov-utställningar ihop med både Storkyrkan, med Historiska museet och med lite olika medeltida kyrkor runt om i länet faktiskt. Men visst är det helt nytt att ni har fått den här lokalen nu? Ja, vi tillträdde bara för 2 veckor sedan så vi håller på att anpassa den. Så det är först 31 augusti egentligen som vi öppnar upp den för besökare i Stockholm. Mm. Men vi kan backa lite grann och ta den här händelsen från början. Mm. När var det ni stängde ner era lokaler? Vi stängde ju det sista öppna dagen den 5 november förra året. Ja. Och efter det har vi intensivt packat. Ja. Först alla föremål såklart. Mm. Och nu är det rekvisita som pågår. Mm. Och det är ett jättejobb som har engagerat otroligt många på hela vår stora avdelning som heter Museer och konst. Så det är inte bara personalen på Medeltidsmuseet utan det är ju samlingsenheten och det är staben med alla snickare och tekniker och så. Så att, och det kommer att pågå hela året ut egentligen. Mm. I lite olika intensitet såklart, men det är ett jättejobb att stänga ett museum. Ja, det förstår jag. Mm. Och samtidigt så har ni jobbat med att underhålla er publik. Hur har det varit? Ja, men det är också för att möta publik som vi har valt att jobba på museer, tänker jag, till viss del. Vi vill ju ha det här publika mötet. Mm. Så att det sitter ju i ryggraden. Alla vill ju jobba mot publiken hela tiden. Mm. Och vi vill absolut inte tappa vår viktiga skola som vi vill ju ha med oss hela vägen. Sen ska vi planera för det nya också. Det är en väldigt långsiktig plan, precis som det ska vara, tycker jag, med museer. Där ska man ju överväga och verkligen göra trovärdiga, liksom. Mm. Så vi håller ju på med forskningsprojekt parallellt med det här också. Så att det är ett intensivt arbete som pågår på flera fronter, men det är också väldigt roligt. Ja, och när ni flyttar in i de nya lokalerna? Vet vi inte. Nej. Nej. Vi ska ju till Börshuset med tid och längd. Och där är ju Nobel Prize Museum just nu och de väntar ju på sitt hus. Ja. Så att, men jag tänker också att vi inte har jättebråttom. Vi har anställt 2 stycken nya forskningsledare som just nu håller på med genomlysning av forskningsläget runt Stockholms medeltid. Vi har fått jättemycket nya föremål från grävningarna vid Slussen de senaste åren. Allt det där måste gås igenom, tas om hand och sen se vad som passar i en ny utställning. Så att när det kommer till museiuppbyggnad tror jag att det är bra att ta ganska lång tid på sig så att vi inte gör några förhastade val. Hur påverkas personalen av en sån här flytt och en sån här omställning som det innebär? Det har ju varit jättedramatiskt och mycket i media och många upprörda besökare men vi fortfarande hade öppet och så. Så det har varit en ganska jobbig tid. Samtidigt har ju vi vetat om det och det har ju varit öppet för allmänheten i flera år så att reaktionerna kom ganska sent. Så vi har liksom kommit vidare i sorgeprocessen på något sätt. Och nu ser vi ju jättemycket framåt att få bygga ett nytt fantastiskt medeltidsmuseum. Mitt i Gamla stan, mitt i den medeltida staden faktiskt. Mm. Vi har ju varit i stans utkant, nu hamnar vi mitt. Ja. Mitt på Stortorget. Du, hur har det här mötet varit för dig? Jättebra. Spännande möten med kollegor från hela Sverige och jätteinspirerande föredrag. Mm. Nu är det ju inte slut ännu, det är ju en eftermiddag kvar här. Men vad tror du att du kommer ta med dig härifrån? Jag tyckte det var väldigt inspirerande igår ändå att höra om det här med liksom människors drivkrafter till att besöka våra museer och hur vi ska tänka kring det. Hela förmiddagen här har jag varit på föredrag som har ägnats åt hur vi försvarar museerna. Både i form av krig men också armlängds avstånd och museilagen, ICOM. Ja, det är jätteintressant. Det är intressant med den här blandningen också mellan det väldigt strategiska och långsiktiga och sen många fina exempel från museer runt om i Sverige. Mm. Och många bra möten också kan jag tänka Definitivt. Mig. Lina Annebäck, tack så mycket för att du har kommit hit till vårstudion som vi kallar det. Ja. Ha ett fortsatt fint vårmöte. Detsamma.